Hej och välkomna till Båsta och Swedish Open. Vi har förflyttat oss från centerkorten där Elias Ymer just nu spelar sin första match i singelturneringen. Och här turneringen är i full gång, även om de bästa inte har börjat spela här än. Vad ser du mest fram emot under de här två veckorna, Mattias? Det är ju dels är det då den här veckan att David Ferrer kommer tillbaka och spelar Båsta igen. Han var inte här i fjol och han är toppsidad igen. Sen naturligtvis Serena Williams kommer tillbaka. Men just idag så tänker man ju på John McEnroe som är här nu för att spela ikväll. Just det, John McEnroe. Så här såg det ut tidigare idag när han anlände till Båsta. Senare idag så spelar han final i Legends Double tillsammans med Villander. Och så här lät det på presskonferensen för en stund sedan. Yeah, I tell you, I didn't expect this weather, but that's good. Yeah. Well, you've been here just short of 2 hours. What are your impressions? Seems like a crazy scene. Yeah, definitely all in one. Everything seems very close. This tournament is always the week directly after Wimbledon. So during your career, you never were asked to play here or thought about going here? I was asked to play here, but it didn't make sense for me personally, just after having been in Europe for an extended period of time, to go from grass to playing on clay. When I was going to go prepare for a hard court tournaments, you know, at the Open and playing in the States. So it would make sense for people that prefer clay to hard, or make sense for people that are going to stay in Europe, Europeans. And I've heard good things. The players seem to like it, but it never make sense to me, for me. What do you see when you see world top tennis today? What are your impressions? I mean, it's sort of it's mind-boggling in a way. I mean, it's incredible to watch what they're doing. I wish that I had, in a way, that I had the opportunity to sort of grow up with these opportunities, sort of the way it is. I mean, it is tougher to come to net, but I still would have felt like I would have loved to play against these guys at my best with a different game, but like adapted to what's happening and have this type of the technology where it's just, it's crazy what you're seeing. But I mean, it's for the most part, I think that the changes that have been made for the most part have been good. I still think we should be doing a lot more different things than we do just to try to keep improving the sport. But it's very difficult to get things to change. You know, finally after 50 years, they have an extra week between the French and Wimbledon. Man, that took 50 years, so. John, what are your expectations for the Legends doubles later today? I predict McEnroe-Wielander 8-0. I hope that people have fun. That's the main thing. It's not as if we're playing like a major match. If we're going to play, I don't even know what we're playing. 8-game set, that's, I think. But either way, just to go out and the history this has with, you know, people that I have a lot of history with. Obviously, my Swedish opponents played a big part in my career. None more so than Bjorn, and also Mats and Stefan and I played some big matches, and so this is great just to be here. This is, you know, I didn't expect ever to be here, so I'm just happy to sort of be out there, and hopefully we can play some decent tennis. Andreas, so, gotta ask because there was a possibility for a reunion between you, Bjärryd, and the Empire, Leif Åke Nilsson, Stockholm Open 84. He said to newspaper Sydsvenskan he didn't want to come here because he didn't want to waste his time on you. What do you think about that? I'll do my best to sleep tonight. Okay. To try to overcome that. I don't know if I'll be able to though. I'll do my best. That's sobering news. Thank you, John. Thank you. Han var inte helt nöjd med sista frågan där, Mattias. Nej, alltså han blev verkligen John McEnroe där och levde upp till sitt rykte lite där och gick ifrån så att det var ju, ja, både lite skrämmande och lite skönt sådär på samma gång tycker jag. Det är bra att han levererar lite. Vi ska säga att det handlar om det här, kanske det mest kända utbrottet av McEnroe där i Stockholm Open-semifinalen 1984. Och
domaren som får ta emot McEnroes ilska här, eller får känna på den, det är svensken Leif Åke Nilsson. Friberg och Hjelm träffade honom i Malmö för en cirka en vecka sedan. Second serve, please. Answer my question! The question, jerk! Second serve, please. Tre ord som föregick några av tennishistoriens mest absurda minuter när John McEnroe och Anders Järryd möttes i semifinal i Stockholm Open 1984. Tre ord som fick McEnroe att förvandlas till ett freak, en maniac, ett tennismonster och ilsket kasta den klassiska meningen rakt i ansiktet på den svenske domaren Leif Åke Nilsson. Answer my question! The question, jerk! Svara på frågan, din idiot! Leif Åke Nilsson förolämpades å det grövsta, men upplevde det inte så. Ska jag vara ärlig så visste jag inte vad det betyder då, men det har jag ju fått veta i efterhand. Så att nej, det gjorde jag definitivt inte. Och det tror jag inte, man tänker inte på det. Man försöker vara så koncentrerad på situationen som möjligt, så att det är ingenting sådant. Nu så kommer backhanden. Och sen så kommer forehanden. Nej. Jo, just det. Här uppe sitter amerikanska ambassadören och om det var Svenska Tennisförbundets ordförande eller någonting. Och det får isbitarna. Det var alltså en glaskanna med vatten. Och sen så var det glas där. Och sen så skriker ju spelarna, eller publiken, att han ska visas ut. Och du ser, han vill nästan ut också. Men det fanns alltså inte stöd i reglerna för det hela. Och det innebar att man inte kunde göra någonting åt det. I varje fall en sportjournalist, tv-kille, inte så där hemskt lång, som har sagt att fega svenska domare vågar inte visa ut honom. Men det fanns alltså inte stöd i reglerna för det. Hade jag gjort det, då hade jag nog blivit utbytt. Den var ju rankad, jag tror det var nummer 7 eller någonting, av alla världens idrottshändelser under 1900-talet. I varje fall var det på topp 10 där. Och det är oberoende individer som har gjort det, så att det är väl något riktigt stort. Och själv har jag blivit världsberömd på kuppen utan något spännande. Nej, det är ingenting som man tänker på, men det har jag använts i undervisningsmaterial och allting. Hade jag haft lite royalty på det här så hade jag nu suttit på Bahamas istället för att sitta här inne, den saken är klar. Är det värsta utbrottet du har upplevt av en spelare det här, eller finns det annat? Ja, det är det definitivt vad jag har gjort. Men eftersom man ändrade regeln på grund av det här så är det väl rätt grovt. Och som sagt, det har ju farit runt jorden många gånger. Tandläkaren Leif Åke Nilsson dömde internationellt mellan åren 1983 och 2003. Felet jag gjorde är att jag skulle funnit ett svar på hans fråga. Men det kunde jag inte, och än idag vet jag inte om jag kan ge något vettigt svar. Men ger man honom ett vettigt svar så accepterar han det och sen går han tillbaka. Har du pratat med Järryd om det efteråt någon gång? Nej. Nej, man diskuterar inte sådana saker. Framförallt inte när man är aktiv domare heller då, utan då har man nej, överhuvudtaget går man inte till spelarna, och inte nu heller. Nu är det nästan gått 30 år, alltså, hur ofta tänker du på det här som hände? Ja, när du ringer. Jag ringer, inte så ofta. Nej, men det som jag sa, alltså, när man har visat i tv och patienterna säger jag såg dig på tv eller någonting sånt där. Och jag har min dotter i Amerika. Hon är narkossköterska, och de hade suttit i ett gäng läkare och sköterska och pratat och tennis. Och så sa hon att det var min pappa. Och då blir hon ju helgonförklarad. Det är typiskt amerikanskt, sådana saker. Men annars så tänker jag inte på det.
Här skriker publiken out, out till McEnroe. Och så tittar han på mig och frågar, är jag utvisad? Och så går han fram till supervisorn och börjar diskutera. Publiken skriker fortfarande out, out till honom. Och där har han lugnat ner sig lite och begrundar sitt öde. Man ser det krossade glaset som ligger framför honom. Det var inte plastmuggar utan det var glasbringar och glas runt om. Och här är han då på väg fram till domarstolen när publiken skriker. Det är roligt att se de här bilderna efter så många år. Men de sitter liksom på näthinnan sedan länge. Det hela slutar ju med att McEnroe vinner den här matchen och hela turneringen faktiskt. Och detta året blir ett väldigt bra år för honom. Ja, det är hans bästa år i karriären. Jag tror det är så att han till och med har den bästa vinnarprocenten där av alla där i den öppna eran. Tror det är över 96%. Han vann, om jag kommer ihåg det rätt, 82 matcher och förlorade 3 det året. Och den ena förlusten där är mot Henrik Sundström i Davis Cup-finalen i Göteborg där. Så det är bara 2 matcher han förlorade på touren där. Och Den ena förlusten är ju en av hans bittraste då när han förlorar franska öppna finalen i Paris mot Ivan Lendl efter att ha lett med 2-0 i set där. Så den vill han nog inte prata om den matchen heller, tror jag. Men annars är det ett fantastiskt år där han vann Wimbledon och US Open. Finns det någon annan spelare eller fanns det någon annan spelare som kunde efter ett sånt här utbrott faktiskt ta sig samman och vinna matchen också? Känns inte så. Han är nu ganska unik där. Det är möjligtvis Boris Becker i så fall, men jag tror inte att han riktigt var lika bra på det som McEnroe. Att McEnroe är alldeles unikt att han klarar att göra detta gång på gång. Ja. Det fanns ju ytterligare en svensk med i det här dramat, och det var Anders Järryd som stod på andra sidan nätet. Och så här minns han den dagen. Jag minns ju, McEnroe var ju den stora stjärnan på den tiden. Han var ju 1-2 i världen och hade ju spelat med Björn och alla de här killarna. Va? Så att man, och just de här åren, vi var ju lite gröna, hade kommit upp snabbt och hade fått upp en rätt bra ranking. Så man hade ju en stor respekt då för McEnroe. Och samtidigt så visste ju vi allihopa det, att har vi bra dagar så kan vi hota honom. Och jag var i första set och kände mig väldigt bra. Och han var besviken, väldigt besviken naturligtvis. Han ville ju liksom vinna till varje pris. Det hände ju små incidenter redan i första set, men sen i början på andra set så kom ju det här riktiga utbrottet då, va? Och då blev man ju väldigt förvånad. Han svepte ju ner den i ishinken och skrek och alltså. Men jag satt ju där i sidbytet och så tog jag lite lugnt och undrade liksom, vad kommer hända här nu? Och man var väl i stort sett klar på att nu kommer han gå av banan här, och han var ju på väg själv då, och hade det hänt idag hade han naturligtvis blivit utvisad. Men så pass rutinerad, vad man ska säga, och så bra som han. De flesta spelare spelar ju dåligt efter sådär utbrott, men han spelar ju oftast minst lika bra och oftast bättre. Och det gjorde han ju den här gången också. Och helt plötsligt så stod man efter matchen och hade torskat. Jag tänkte när han rensar bordet där liksom på allt. Man blev väldigt förvånad och undrade, fan, nu har han nog gått lite för långt här ändå. Men samtidigt så man visste inte riktigt vad man skulle göra. Man försökte koncentrera sig på sitt eget spel. Och blir det VO så blir det VO, och fortsätter vi så fortsätter vi. Och då gäller det att jag är koncentrerad. Det var så jag tänkt. Ja, vad är det egentligen McEnroe vill ha svar på när han gormar loss i Kungliga tennishallen? Jo, alltså det är så att han går fram till nätet och säger han att det har inte skett några misstag alls i den här matchen. Du har inte overrulat, alltså gått in och som huvuddomar gått in och dömt in en boll som att det är ute eller tvärtom och som rättat en linjedomare. Han säger att det har inte gått några misstag alls i matchen här, men det svarar ju Leif-Åke Nilsson inte på det, och då brister det någonstans i McEnroes huvud där liksom. Så. Precis. Det är många som tänker just på den här sidan av spelaren John McEnroe, den livliga, den lite galna spelaren. Men man ska ju inte glömma att han var en fantastisk tennisspelare med 7 singel- eller Grand Slam-segrar totalt och 77 singelturneringssegrar. Vad skulle du placera honom i ett större perspektiv och sammanhang? Han är ju inte allra längst upp bland Federer, Nadal och Sampras och sådär, lite grann så är han som Andre Agassi där, va? En spelare. Agassi vann 8 Grand Slam-titlar och McEnroe 7.
de känns som att de är bättre än antalet Grand Slam titlar de vann, va? På grund av de personligheterna var och den spelstil de hade. Jag tycker att McEnroe är en ganska stor spelare, men han är ju inte riktigt där topp 5, men precis utanför, va? Men han och Agassi större än vad liksom meriterna på pappret är, va? För sin spelstil och för att de hängde kvar länge och för väldigt mycket annat. Så, va? Vad säger du om hans medverkande här i Båstad då? Det är en häftig krydda till den här legenddubblen där. Det var ju förra året man körde med bara svenska spelare. Och det är roligt att se dem. Men det här blev ju alldeles speciellt när McEnroe kommer hit. Va? Jag tror det blir ganska häftigt. Mattias, du har ju fått i uppgift att lista tre saker under rubriken McEnroes tre bästa. Mm. Vad har du listat för någonting? Tredje plats då, så att komma ifrån hans spelstil där. Jag växte upp på någon som beundrade Stefan Edberg och hans serve och volley där. Och McEnroe hade ju samma stil, fast han var inte alls lika elegant. Men den känslan som John McEnroe hade i handlederna och det spelet han hade och så oförutsägbar han var på banan. Det var häftigt att vara med om, alltså, och få se den spelstilen. En yvig spelstil, han hade inte så mycket baksving när han svingade. Va? Det är liksom nästan så att visa att vem som helst kan spela världstennis också när man inte svingar så teknikmässigt bra som han gjorde. Liksom. Och plats två? Plats två, så det är svårt att sätta en rubrik på det, men någonstans humöret och geniet där. Just det som jag varit inne på tidigare, att han klarade att få utbrott. Han spelade lika bra eller till och med ännu bättre när han hade fått sina utbrott. Och vanliga människor gör ju inte det, då går man ju skäms lite där. Vad håller jag på med här liksom? Och han klarade verkligen det, och det blir ju så fascinerande att titta på det här. När han uppträdde på det här sättet och ändå spelade så bra tennis efteråt. Det är en väldigt unik förmåga, och det gör ju också honom till en helt unik spelare i tennishistorien. Liksom. Ingen har haft det ju. Ingen och, annan har haft det. Och sist, men inte minst. Det går inte att komma ifrån. Jag är lite tvungen för att prata om det, men jag har sett det så mycket i efterhand. Det långa tiebreaket i Wimbledon-finalen 1980 mot Björn Borg i det fjärde setet där. Det slutar ju 18-16 till McEnroe efter ett sånt drama som är helt sanslöst. Och alla, det är något som alla idrottsintresserade människor borde ha tittat på. Jag såg om det igår faktiskt, bara för att få det lite närmare i tiden där. Och det är en stund som varar lite över 20 minuter och där man bjuds på en enormt bra tennis och två stycken personligheter där den iskalla Borg inte visar en min och där McEnroe lider mellan varje boll, och så blir det så bra underhållning av det. Det är liksom på något sätt toppen av deras rivalitet. Sen vann ju Björn det femte setet och titeln, men just den stunden där, det är svårslagna grejer när det gäller idrott överhuvudtaget. Ja, när det gäller idrott överhuvudtaget skulle jag vilja säga. Ja. Faktiskt. Men vad säger du då om de här veteranmatcherna som man nu har för andra året i rad? Tillför de någonting till turneringen? Ja, det är klart det gör. Det blir en bra krydda här. Det blir roligt att se de svenska spelarna första året. Edberg och Järryd var då, och Björkman då. Alla är ju inte med i år heller där som var med i fjol. Men och så blir det extra roligt med McEnroe här. Men om man ska fortsätta med det så tror jag man måste ta hit en spelare i McEnroes klass. Va? En Agassi eller en Sampras för att det ska funka. Va? Men de här människorna som ligger bakom Swedish Open, Christer Hult och Thomas Wallén, de gillar inte att gå i för gamla ljusspår. Så känner de att det här börjar kännas tråkigt och så kommer de ju inte att fortsätta med det här. Va? Men fortsätter man med Legend Double så tror jag att man måste ha liksom ett bra utländskt namn också. Mm. Ja, för vi har fått se många forna, duktiga svenska spelare här de här dagarna. Kanske i brist på de nya stjärnorna, svenska stjärnorna. Vi har sett Fredrik Ymer och Vindahl, inte Fredrik Ymer, Elias Ymer och Vindahl åka ut i första omgången i dubbel. Eriksson åkte också ut. Max Eriksson, ja, jag. Precis. Däremot har vi sett Lindell vinna första omgången. Det var på presskonferensen där. Och vad sa han? Han var väldigt, det är hans första seger i en ATP-match då. Så det var väldigt, väldigt stort för honom där. Han har vunnit titlar då på Future-nivån som är den tredje största nivån, men han tyckte att det här var mycket, mycket större att vinna en match på ATP. Och framförallt i Båstad också, som är i halv hemmaplan i alla fall så för honom. Och han är lite svårt att greppa den. Han har inte riktigt känt att det här hade hänt än. Så att det var kul att se. Ja. Vad kan vi annars hoppas på i svensk väg? Ymer spelar nu. Mm. Så att veta. Jag tyckte Lindell gjorde ju bra. Han mötte ju en kvarspelare också som är ungefär på hans nivå. Liksom så, va? Så att han gjorde bra. Elias Ymer, han känns som mentalt stark. Han känns som att han har liksom ett modernt spel i sig. Så han kan nog göra väldigt bra ifrån sig här. Men det beror ju lite på vad man möter också. Va? Men Ymer är väldigt spännande. Det är roligt för svensk tennis att det finns en sån profil.
De allra bästa har ju inte gått in i turneringen än, men vilka har vi att se fram emot? Vilka tror du liksom har i toppen att göra? Ja, men det är David Ferrer som är toppsidad, och sen har han ju två av sina spanska kamrater, Tommy Robredo och Fernando Badasco, som spelade final i fjol. Här. Och sen är det polacken Jerzy Janowicz som då spelade Wimbledon semifinal förra året, som är, blir en intressant spelare att titta på. Det är en av framtidsstjärnorna på touren, säger många. Och, men Ferrer och Badasco hade varit en rolig final där, Badasco får göra en bättre final i så fall det här året. Vi får se helt enkelt. På söndag är det final, men det är mycket tennis innan dess. Och vi återkommer också lite senare här i veckan. Tack för att ni har tittat. Hej då! Tack.